välkomna till dagens vän. Häng med där hemma. Tack för maten, den var god. Mitt på maten står en ko. Tack för maten, den var bäst. Mitt på maten står en häst. Tack för maten, den var god. Mitt på maten står kapten Krok. Tack för maten. Voilà! Som man säger i Frankrike. Det är idag. Jag fick lite snö i röven. För att jag ramlade och jag tycker att det är bra att ha snö i röven. Sen på maten. Det var kul.